1. 2. Kör. Från start har vi ett Aktiekungen, 2 Björnemyr Dennis. Då är det galopp för 2 Björnemyr Dennis. Galoppen bit ner för 6 Närby Laser. 1 Aktiekungen, andra 4 Mobraga, sedan som tredje 7 Pelle Prins. 3 Barkborren följer där som fjärde, 5 Röjns Nora, hon är femte. 2 Björnemyr Dennis har funnit benen igen, finns där i andra spår i ryggen. 8 M.O. Hercules. Upp till 500 meter med ett Aktiekungen i ledningen, kilometertiden 27,5. Med där bakom 4 Mobraga. En bit ner till 7 Pelle Prins just nu. Tredje uppe som fjärde. 2 Björnemyr Dennis. Sedan 3 Barkborren. 5 Röjns Nora. Utvändigt som första. 8 M.H. Hercules i ryggen följer 14 Björk Viking. Som i sin tur följs av 10 Rem Kvick. Sedan 11 Grudesvarten. Med i klungan 13 Rejug. 9 Volan Fax. Vi har med Aktiekungen främst travat en kilometer, gör i trakterna kring 1.27. Håller några längder till 4 Mobraga ut på slutrundan. 7 Pelle Prins, 3 på innen, utvändigt 2 Björnemyr Dennis, 8 M.O. Hercules. 1 Aktiekungen har drygat ut aningen till 4 Mobraga. Tredje 2 Björnemyr Dennis. Fjärde 7 Pelle Prins, femte 8 M.H. Hercules ut på långsidan. Fortsatt i ensamt majestät 1 Aktiekungen. Upp som andra 2 Björnemyr Dennis. 1 Aktiekungen, där bakom 2 Björnemyr Dennis, tredje 4 Mobraga. Sedan som fjärde 14 Björke Viking. Nu är de inne i svängen. 1 Aktiekungen där bakom skuggar 2 Björnemyr Dennis. Fortsatt en bit ner till övriga fältet där 14 Björkeviking är uppe som tredje. 1 Aktiekungen nu med 2 Björnemyr Dennis på utsidan. De är här i utgången av svängen. Ett litet övertag må hända för utvändige 2 Björnemyr Dennis. 2 Björnemyr Dennis, andra 1 Aktiekungen, 2 Björnemyr Dennis med hundringen till mål. Håller några längder till 1 Aktiekungen som kommer tillbaka. Aningen sista biten, Björnemyr Dennis före Aktiekungen. 2 Björnemyr Dennis.
resultat lopp 4. Segen till 2 Björnemyr, Dennis John Ö Jensen. 2, 1 Aksjökungen, 3, 14 Björke Viking. Ordningsföljden 2, 1 och 14, 26,7 preliminär segrartid. John Ö Jensen, omålstränare, har kört Björnemyr Dennis till seger. Björnemyr Dennis 7 år efter Vojefax, Björnemyr Bläsa. Leif Morten och Monica Mathisen har fått upp Per Nilsen, Siv Kärgård, hästens ägare. Björnemyr Dennis, svaret på dagens fjärde lopp.